took a pill in Ibiza to show Avicii I was cool. Hej allesammans, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Det är ju jag, eller alltså vet ni, jag mådde bra fram till typ en minut sen. För att, kommer ni ihåg att jag bakade så här cheesecake igår som det var lingon på? Ja, så satt jag med här i soffan, bara åh, jag ska äta lite cheesecake innan jag börjar filma. Uppenbarligen så har ett litet lingon ramlat ner från min tallrik och i min soffa som är ljusgrå, där jag sitter med mina ljusgrå mjukiskläder, och så har jag uppenbarligen suttit på det här lingonet och gnuggat rumpan så här. Jag vet inte varför, men nu är det liksom, alltså det är liksom lingon, en stor lingonfläck, flera fläckar i hela min soffa och på hela mina mjukiskläder, så att jag är lite trött nu på trött på lingon, helt enkelt. Så jag tänkte att jag ska filma en ur mitt fotoalbum för att komma på lite bättre humör. Så vi sätter igång och hoppar in i datorn direkt. Har ni sett mig på studenten förresten? Jag vet inte ifall ni har sett bilder, jag kommer inte ihåg längre vad jag har visat er eller inte. Men då hade jag brunt hår och såg ut sådär, jätteglad. Oh my god, hallå, minns ni att jag har berättat för er att när Instagram kom så fattade inte jag att Instagram var ett community, alltså jag trodde att det bara var en app som man redigerade bilder i. Och jag hade precis träffat Anders och ville väl skicka lite, alltså jag rekommenderar inte att göra det här, alltså skicka lättklädda bilder, men jag vill i alla fall göra det. Bara en liten nippel synte. Så här är en av de bilderna som jag laddade upp på Instagram bara för att redigera. Jag ville bara lägga på bild eller filter och så här ram som ni ser, och så bara skickade jag den vidare till Anders och fattade inte att det här var ju liksom uppe för alla att se. Nu har jag ju censurerat, men tänk, den var inte censurerad när den låg på Instagram. Alltså då ser man min nipp. Åh, ah. Oh, jag hade så tunna ögonbryn. Mina ögonbryn är mycket bättre nu ifall man jämför, eller hur? Även fast inte mina ögon, alltså de är inte perfekta, mina ögonbryn, långt ifrån. Men åh, oh, så där tunna, alltså usch, det var så jobbigt. Ser ni alltså att jag var ganska mycket större förut. Jag tror att det här är 2009, 10 9, 8, no, någonstans där. 2008 är det nog. Men ni ser att jag, alltså man ser väl att jag är lite större där än vad jag är nu. Och här också. Alltså för min del, så jag pendlar alltid vikt. Alltså när jag går tillbaka och kollar på mina gamla foton så kan jag se att under 2 år så ser jag att jag väger kanske 10 kilo mer. För att det är typ så, alltså jag kan pendla typ 10 kilo i vikt. Ibland så väger jag 55, ibland väger jag 65. Alltså inte under ett år, men typ så här. För 5 år sedan så såg jag ut så här, och här vägde jag kanske 65, nu väger jag kanske 57-58, alltså så att jag pendlar ganska mycket så här över åren i vikt. Och det är inget fel med det, alltså det är inte medvetet, jag håller aldrig på att banta eller så här tränar eller någonting, utan ibland så äter jag mindre och äter bättre, ibland så äter jag mer och äter ohälsosamt, alltså det är bara så det är, jag har inget problem med det. Alltså jag tycker jag är fin här, det här påminner mig om så här. Alltså det här, jag vet inte, det här var typ en bra period i mitt liv. Det här var precis när jag och Anders träffades. Just det, för det här är faktiskt, alltså jag och Anders, vi blev tillsammans kvällen innan nyårsafton 2010. Och det här är på nyårsafton 2010. Så ja, det här var precis när vi träffades. Så att det är därför det här var liksom en rolig, glad period för mig. Och det här är julafton samma år. Då mina släktingar, alltså alla släktingar bor ju inte här i Stockholm, och jag firar alltid i Stockholm. Så då brukar vi alltid skypa med varandra på julafton, och det är alltid mysigt. Här var jag på ett bröllop i Finland med Anders faktiskt. Och jag hatar den här bilden för att man ser att jag har spanks under min klänning. Jag hade så tajt klänning. Nej, jag gillar inte den här bilden. Och mitt löshår är ratchet. Ew. Åh nej, och just det, alltså ni vet att, vad heter hon, bruden kastar ju så här bröllopsbuketten. Och så den som fångar bröllopsbuketten, sägnen, eller typ, det sägs ju att då ska den personen gifta sig inom 1 år. Ja, 1 år senare så dumpar han mig. Han dumpar mitt ass efter att jag hade fångat den där fucking blomster. Fan, där står vi och dansar. Nej, nu blir jag förbannad. Tro inte på det där med blomsterbuketten och när bruden kastar den. För att jag kan, alltså jag är ju ett bevis på att ifall du fångar den där blomsterbuketten så blir du inte gift inom 1 år. Du blir singel. It's a curse. Tack så mycket för att ni tittade idag. Vi ses imorgon igen. Puss och kram, hejdå. And when I finally got sober, felt 10 years older, but fuck it, it was something to do.